Hur mycket kan jag egentligen köpa för en hundralapp? Man kan köpa de här. Två lockljus. Kanske en liten check dammvippa. Eller ett par sådana här hörselskydd så man inte hör någonting! Du, Karim, tror man skulle kunna göra en game show för 100 kronor? Jag vet inte. Vi tar rädda budget nu. Under hundringen! Idag ska vi alltså undersöka om det går att göra en game show för under 100 kronor. Och då kanske ni undrar, vad är en game show? Jo, en game show är ett lekprogram där deltagarna tävlar mot varandra under lättsamma former. Den här typen av underhållning var och är mycket populär på gammel-tv. Deltagare är indelade i tre lag. Lag 1 består av Daniel H. och Tova Helgesson. Lag 2 består av Thomas Sekelius och Carl Stanley. Och slutligen, lag 3, Amanda Axelsson och Heja Internet. Tävlingen går till så här. Varje lag har varsitt klassrum och där får de sätta upp två challenges som de andra lagen ska utföra. Vinner man en challenge får man en poäng. Sen går man vidare till nästa utmaning tills man har gått hela banan runt. Eftersom man inte deltar i sina egna challenges kan man som mest få 4 poäng. Ja, det var nog allt. Karim, kan du räkna ner? Ja, självklart till Christer. 3, 2, 1, kör! Hejsan lagen! Hey! Hur mår ni? Bra! Gud vad bra. Hörrni, nu ska vi köra en challenge, den första challengen. Och för den så behöver vi någon som kan skaka av sig lite. Den här grenen går alltså ut på att skaka av sig så många croissanger som möjligt på kortast tid. Thomas i lag grön. Okej Thomas, är du redo att shake it off? Ja! Thomas! 3, 2, 1, tja! Det är bara 1, 2, oj! Klart. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja då! Grymt! 3 sekunder tog det bara. Nu ska vi se om Amanda i larmgrönt lag klarar av att skaka av sig lika bra. 3, 2, 1, kör! Nej, den är kvar. Kom igen då, kom igen. Ja! Nej! Jo, nu! Det blev 0, 9, 33. Tappet kämpat, men Amanda var hela 7 sekunder efter Thomas. Lag grön tar sin första poäng. Nu raskt vidare till nästa. Smaktestet. Reglerna är enkla. Bäst av 3 smaker vinner. Okej, är ni beredda? Ja. 3, 2, 1, kör! Fan. Åh, vad heter det? Är det glas? No. Ja, oliver. No. Eller pest. Hell no! Är det kapris? Ja! Ja, det var det. Yes. Go fish! Redo? Ja. 3, 2, 1, kör! Fiskbullar! Fiskbullar! Fy fan! How do I do it? Yes, yeah. Oh my god! 3, 2, 1, kör! Det är det kattmat! Bakom dig! Bra! På andra sidan! Vänster bakom här! Är det kattmat på riktigt? Där ser man! Ren utklassning. Grattis lag limegrönt. Nu vidare till nästa rum. Det är bra, välkomna hit. Ställ er där, radda upp och känn er bekväma. Vi ska köra precis som i förrummet. 2 tävlingar. Första challengen är, Thomas. 10 sekunders hoppet. 10 sekunders hoppet går ut på att hoppa när det har gått 10 sekunder. Om man misslyckas får man ett slag på benet av en pinne. Är du med? Ja. Är du med, Thomas? Kör vi. 3, 2, 1. I'm a bad boy. Vad klarar du? Helt otroligt bra. Nej, seriöst? Ja, du klarar det. Du fixar det. Bra. Då, Daniel, alltså din tur. Är du nervös? Är du rädd? Hur känns det? Ja, jag är nervös. Jag vill bara inte ha brutna smalben. Nej, men det kommer du inte få. Jag lovar. Jag lovar. 3, 2, 1. I'm a bad boy. Vinnaren Amanda!
Då kör vi challenge nummer 2. Och där behöver vi då någon som kan förvränga sin röst för att sitta på den här stolen. Dialektcharader är lika lätt som det låter. Gissa flest dialekter på 30 sekunder. Om det är någon dialekt man inte kan så får man passa. Nu kör vi. Okej, då gör vi oss beredda. Är du beredd, Jocke? Jag är beredd. Är du beredd? Ja. Bra, nu startar jag timern. Så många dialekter som möjligt på 30 sekunder. Yes. 3, 2, 1. Jo, då, jag tycker om att gå uppe på kullarna. Det är jättetrevligt. Och jag brukar ta med. Det är godkänt, det är godkänt. Ja, det går så. Ja, det är väldigt... Ja, du, jag brukar ibland... Jordala gött, vet du. Jo, men det är jättetrevligt när vi ska ut och... Klart! En stor applåd, fantastiskt. 1, 2, 3, 4, 5 stycken fixar. Det är oerhört överförväntat, måste jag säga. Eller hur, Thomas? Ja. Och du trivs bra borta i hörnan? Ja, ja, det är fantastiskt där. Ja. Klockrent, då går vi över till Daniel och Tova. Okej, då kör vi. Alla beredda. Thomas, sitter du skönt? Skål, ja. Daniel, du är beredd? Ja. Tova, du är beredd? Yes. Bra, kör vi. Jo, men här så mår man bra. Norrland. Ja. Jo, men här mår... Nej, men är du... Nej. Jo, men här, där... Dalarna. Ja. Jo, men här är... Skåne. Här är det mycket... Det är lite längre. Eller, jag vet inte om det, vad det här är ens. Jo, här... 30 sekunder, 2 lappar. Ändå en stor applåd. Bra jobbat, Daniel. Bra jobbat. Rött lag floppar igen och missar chansen att knappa in på de andra lagen. Och innan vi ger oss in på sista rummet så ser poängställningen ut så här. Limegrönt lag leder med sina 3 poäng. Gröna laget ligger 2 med 1 poäng. Och det röda laget ligger 3 på hela 0 poäng. Nu ska vi se vad som händer i det limegröna rummet. Okej, för den här challengen behöver vi någon smidig. Det är nämligen så att vi ska göra en blindfolded limbo. Blindfold limbo är svårare än vad man tror. Först ska lagen bli försedda med ögonbindlar. Sen ska de snurra 3 varv och försöka hitta käppen att gå limbo under. Omöjligt ska det visa sig. Ingen av deltagarna är ens i närheten. Nej, de får en utslagsmöjlighet och kör vanlig limbo istället. Okej, Thomas, är du redo? Ja, då kör vi. 3, 2, 1, limbo! Nej, tyvärr. Bra försök. Okej, Tova. 3, 2, 1, limbo. Lag röd tar sin första poäng. Grattis. Nu ska vi gå vidare till nästa utmaning. Äggroulette. I paketet finns 12 ägg. 8 är hårdkokta och 4 är råa. Deltagarna ska ta varsitt ägg och knäcka det i huvudet. Den som får det första råa ägget förlorar. Känner ni er redo? Ja, jag tror det. Ja, men vi kör. Vi kör. Hårdkokt. Det är hårdkokt. Ja. Daniel, då är det din tur. Varsågod. Han ser så nervös. What's wrong with my chicken? Det var hårdkokt. Då är det dags för ditt nästa ägg, Carl. Mm. Förlåt om jag andas jätteut i micken. Åh, oh, det var hårdkokt det också. Det här lär inte vara kokt. Jo. Jo, det var kokt. Oh my god, vänta. Okej, okay. Så nu är det så här att precis som Carl säger så är det alltså 50-50 här nu. Vi har 4 stycken som är råa och 4 stycken som är hårdkokta. Okej, okay, Carl, det är dags för ditt nästa ägg. Okej. Och det var hårdkokt det också. Alltså, man kanske hör i micken och mitt hjärta bultar just nu. Men alltså, fan vad jag är nervös. Men jag tar bara den här. Ta bara den här. Okej. Där. Ja. Vi får säga grattis till gröna laget som vann. Vi säger bra kämpa till Daniel H. Bra kämpa, Daniel. Bra. Kan vi få ett handskak här? Okej.
Okej, hörni, det där var den sista utmaningen och vi har alltså en vinnare. Vi ska köra poängställningen. Ja, först har vi det röda laget som fick ett poäng. Sen har vi det gröna laget som fick två poäng. Sen har vi det limegröna laget som fick tre poäng. Vi vann! High five! Där har vi det. Klart man kan göra en gameshow för under 100 kronor. Och i vanliga fall brukar jag nu säga i nästa avsnitt. Men eftersom det här är sista avsnittet så säger jag upp och rör på er. Sen kan ni gå och sätta er igen och kolla igenom alla våra avsnitt en gång till. För nu är det slut för den här gången. Tack så mycket för att ni kollade på vad man kan göra för under 100 kronor. Hej då! Vi ses! Får ni ramen så Christer och Karin kom in med under programmet. Ta i så fall en screenshot eller en bild av det och ladda upp på Instagram med motiveringen varför just du ska vinna en iPhone 6S med Comviq fastpris miniabonnemang. Och hörni, glöm inte att hashtagga bilden med underhundringen och att skriva @Comviq för att vara med och tävla. Så lycka till nu hörni och vi tar och twerkar härifrån. Ja, det gör vi. Underhundringen!